står jag här med Peter Svensson, tränare i Bollstanäs. Seger i semifinalen med 7-0 och nu väntar Falköping i finalen. Mm. Är ni favoriter? Ja, förra snacket har varit så att Falköping och Bollstanäs skulle mötas i en final och tittar man till resultat så kanske är favoriter. Och även om jag tyckte att Gautu var lite sämre än jag hade trott, så att ja, det känns som vi är favoriter faktiskt. Mm. Och vilka spelare är nyckelspelare i ert lag? Som jag ser så är det hela vår första fyra med nummer 11 Caroline Svan, nummer 10 Emma Widström, nummer 15 Jennifer Meyer och nummer 5 Malin Engdahl. Den är väldigt viktig för oss. Okej, då får vi önska ett stort lycka till här nu då. Tack ska du ha. Tack. Då står jag här med tränaren i Falköping, Morgan. Ni gick till final efter lite dramatik, berätta. Ja, det är klart. Vi började ju bra, gjorde vi. Vi gjorde 1-0 rätt tidigt, gjorde vi. Så stod det 1-0 rätt så länge i matchen in i andra halvlek. När glansamma kvitterade 1-1. Och sen gjorde de även 2-1. Och kände vi lite panik. Men vi jobbar på och sen kvitterade vi när det var 2-3 minuter kvar efter matchen. Men som jag sa, liksom, att vi hade ju lite flytt. Ja, det hade vi, för att de hade säkert en 4-5 i stolparna under ordinarie matchtid. Så att helt klart, de var duktiga. Det var de. Och nu möter ni Bollstanäs som måste väl ses som favoriter. Hur kommer ni spela? Nej, vi kommer ju fortsätta spela det spelet som vi kan. Försöka rulla boll och röra oss mycket och skapa 3-mot-2-lägen, 2-mot-1-lägen hela tiden. Som jag tycker inomhusfotboll ska göras. Skapa de här lägena när det är så pass små mål. Då måste man vara kreativ. Skapa, spela sig fram till lägena. Och inte skjuta från långt håll, det är väldigt svårt att göra mål. Ja, det är det. Vi får hoppas att stolparna är med er igen då. Ja, lycka till! Tack!
That tonight's gonna be a good night.